Du är ordförande i Kista Galaxy. Ja, precis. Så att man håller på med andra saker inom Galaxy också. Är pappa inblandad? Definitivt. Ja, ska vi höra vad han har att säga. Kommer en hälsning nämligen till dig från din pappa. Varsågoda. Kära Henok, jag är stolt över dig. Inte bara jag, familjen, släkten, kompisar, att du har spelat fotboll. Kommer du ihåg när vi pratade i Spanien att vi ska bilda en familjelag? Vi bildade också. Det gick bra. Jag var ledare, jag var ordförande, men nu du tar över den här. Jag är stolt över dig att du är bra ledare, bra tränare. När du väljade att du ska spela med landslaget, Eritreas landslaget, jag var mycket stolt över dig att du har spelat på min fotbollsstadion som jag har spelat när jag var ung. Nu jag tänkte jag fråga dig. Här i Hisvi kyrkan, varje söndag, vi ber om dig, om din fotboll, om ditt liv. Det gick perfekt, rätt väg. Nu jag vill ha dig en chans att du ska komma och hälsa på kyrkan en söndag. Jag hoppas att du ska göra också. Underbart. Ja, det var en hälsning från pappa. Vad ska jag säga? Min mentor. Och han ville se dig i Husby kyrka där. Ja, jag kommer komma definitivt. Han har varit en mentor. Mer än en pappa. Tillsammans med mamma också. Så att, det är jobbigt idag trots allt. Så att jag ska gå hem och vara med dem. Det väntar nya utmaningar och förhoppningsvis stora framgångar till dig. Jag hoppas det också. Vi är jätteglada att du kom hit. Vi gratulerar till priset och vi önskar dig såklart jättestor lycka till. Oavsett om det är landslagsfotbollen eller den klubb det nu handlar om och vad det nu blir någonstans. Tack så mycket.